Hej, jag heter David Lagercrantz och jag står just nu på Bellmansgatan 1 där Mikael Blomkvist faktiskt bor. Så det här är på något sätt hjärtat i millennievärlden. Och här går han ju då, får en liten promenad upp. Jag tänker mig att han går in här, går upp för trapporna, eller här nere snarare. Och vi vet ju att lägenheten är ju otroligt häftig med utsikt och allt, men den är inte särskilt stor, det är en tvåa. Och här jobbar han ju ofta och gör sin research. Och det är mycket som har utspelat sig här. Systern Camilla, den onda Lisbets tvillingssyster, rörde sig också här på gatorna och försökte förföra Mikael. Här på Götgatan 19 så har ju Millennium sin redaktion i böckerna. Däremot så var redaktionen placerad på ett annat ställe i filmen The Girl and the Dragon Tattoo, för att då fanns det byggnadsställningar överallt. Men i själva verket så är det förstås här arbetet pågår för att avslöja de stora orättvisorna och korruptionen i samhället. Nu står jag utanför Lisbeth Salanders hus och hennes stora våning här uppe. Men det är inte många som vet att hon bor här, för hon har ju skyddat sin identitet väldigt bra. Och vi vet ju att Stieg Larsson delvis modellerade henne från Pippi Långstrump, hur Pippi Långstrump skulle kunna bli när hon blev gammal. Så att på dörren här så står det V. Kulla, som är Villa Ville Kulla. Så vi är här i Storkyrkan, för att det var här jag fick inspiration, eller en avgörande pusselbit till min roman Mannen som sökte sin skugga. Varför har Lisbeth Salander en stor draktatuering på ryggen? Jag förstod ju att en tjej som hon inte precis gör det utan ett väldigt god anledning. Och jag funderade. Men en dag gick jag in i kyrkan. Jag stod förhäxat och tittade på statyn och plötsligt kände jag liksom som en rysning i kroppen. Jag förstod precis varför hon gjorde det, och jag förstod också en ny pusselbit i hennes historia. Jag såg ett nytt mysterium. Jag förstod ännu mer det som har skapat denna otroligt märkliga enastående tjej.